Välkommen till första avsnittet av Ring så pratar vi. Mitt namn är Jonathan Svensson och jag är din host ikväll. Många av er känner ju mig som någon som är en förebedjare, någon som betjänar i helandets gåvor och ber både söndag och onsdag kväll här live på Facebook. Jag är också en pastor i en lokal församling i Uddevalla Pingstkyrka och en tv-host för programmet Love Revival som är mångfacetterat som vi inte hinner prata om just nu. Känner er så välkomna, vi ska vänta in så många som möjligt just nu. Innan vi öppnar upp för dig att ringa ikväll och samtala med mig direkt live här så ska vi också samtala med en gäst ikväll. Vi kommer nämligen ha ett första samtal innan vi öppnar upp för dig att ringa oss tillsammans med John Danneborg. John Danneborg, för dig som inte känner honom, så är han pastor i Pingstkyrkan i Vänersborg. En väl anlitad förkunnare som rör sig över hela Sverige och pratar väldigt hjärtligt om just helande och står i en tjänst där han får förmedla Guds kraft och Guds ande till människor. Så vi ska höra med honom alldeles strax. Vi ska ta och ringa honom alldeles strax. Men innan vi gör det, om du vill så får du jättegärna dela den här sändningen. Du får jättegärna dela det här där du tycker att det passar. Som sagt, jätteroligt att vi gör ett litet nytt koncept här på Love Revival TV. Och vi hoppas att det kan vara till glädje för dig. Om det är så att du har någon fråga ikväll så kommer det gå till så här att först kommer vi prata med John Danneborg och sen kommer vi göra det möjligt för dig att ringa in ikväll och du kan ställa vilken fråga du vill. Vi har ju ingen direkt buffert i att veta vem som kommer med vilken fråga så det blir väldigt spontant de här sändningarna. Vilket vi hoppas att ni har respekt för och jag tror också att ni vill försöka hålla er till ämnet. Och unga, vi kanske inte går in och pratar om olika personer utan vi försöker tänka att det här är ett officiellt forum där man kan dela olika saker. Men vi försöker hålla det på en god nivå och en god ton. Underbart att så många är med oss redan nu. Vi ska... Som sagt, alldeles strax ringa John Danneborg. Men innan vi gör det så skulle vi så uppskatta om du ville dela den här sändningen med människor i din omgivning. Så gör gärna det om du vill. Känn inget tvång. Som sagt, välkommen in. Redan 48 live-tittare. Vi kommer att ha John Danneborg med oss alldeles strax. Vi ringer honom nu. Och så ser vi om han har hittat till sändningen. John Danneborg. Hej John, det var Jonathan Svensson. Hej Jonathan. Kul att du är med oss. Tack så mycket, tack så mycket. En viktig fråga, hittade du sändningen? Nej, jag gjorde faktiskt inte det. Så jag har missat hela din inledning här nu. Ja, jag letade så drit här, men jag kunde inte hitta den. Nej, nu är jag med. Om du söker på Love Revival TV så är det ju på den sidan som vi sänder då. Ja, okej. Mm. Och just nu ser vi är... Cirka 50 live-tittare just nu och många har tunat in och fler blir det väl under kvällen här också. John, en liten presentation. Jag har försökt presentera dig av att du är en pastor i Vänersborgs Pingstkyrka och är en väl anlitad förkunnare som reser runt och talar varmt om helande. Och betjänar människor i förbön. Är det något du vill tillägga där? Oj. Nej, men det var väl en bra,
presentation. När jag undervisar och predikar på hemmaplan så blir det ju naturligtvis bredare än så. Men det har varit så att när jag får inbjudningar och så är det väldigt ofta jag får frågan att tala just om helande och hur man kan bli förlöst i helande tjänsten. Hur Gud kan öppna upp det för alla troende. Just det. Och vi kommer ju samtala om, vi gör ju den här sändningen där folk får ringa in och säga dittan och dattan och kanske ställa de svåra frågorna. Vad tycker du man ska ha med sig initialt i ett sånt här samtal när man ändå rör vid ett ämne som både berör och ger hopp och tro men också kanske är något som har varit lite kontroversiellt genom tiderna? Men jag tycker att man ska ha med det att det här är ingenting lite ute i periferin i det kristna livet eller den kristna läran, utan det är väldigt centralt. Om vi ser på evangelierna och läser om Jesus, vad han gjorde, så ser vi att han var väldigt intresserad av att Guds kraft skulle bli uppenbarad för de människor han mötte. Nikodemus, när han sa till Jesus om natten att jag vet att du är en lärare från Gud, därför att han hade sett kraften, auktoriteten som fanns i Jesu liv. Och när han talade om Guds rike som var temat, så var det inte bara ord utan det var kraft. Han såg hela tiden till att demonstrera. Så jag tänker det här att det tillhör själva kärnan i evangeliet. Och det handlar om Guds rike. Det är helt... Jag håller helt med det där. Jag predikade faktiskt så sent som i söndags att lärjungarna sa ju faktiskt i Johannes kapitel 14, visa oss fadern. Det var som att de poletten inte hade trillat ner, eller man hade inte connectat dodsen med att om de hade sett fadern, Jesus sa ju det, har ni sett mig så har ni sett fadern. Ja. Alltså, när Jesus helar så är det fadern som helar. Jag tror att den gudsbilden många har, och det är någonting som är grundläggande för att förstå Guds vilja och längtan och omsorg och kärleksfulla natur. Så som en far så vill han hjälpa oss. Johannes 5:19, jag gör ingenting utan det jag ser min fader i himlen göra. Jag var helt upptagen av det, Jesus, att gå i faderns vilja. Ja, men verkligen. John, jag berättade ju att du reser land och rike runt och får betjäna människor i så många olika sammanhang. Och under de här åren som du har gjort det så har ju du också fått uppleva. Du har inte bara predikat det goda, glada budskapet, utan du har också fått uppleva och sett Gud hjälpa i de mest svåra situationerna. Finns det något sånt exempel du skulle vilja lyfta bara som en uppmuntran för oss innan vi går in i samtalet av att vad du har sett Gud göra? Jag vet att det täcks inte på 5 minuter, en sån fråga, men ändå. Nej, men alltså, man har ju verkligen fått nypa sig i armen många gånger. Å ena sidan så följer ju det här med att Guds kraft blir förlöst, människor blir helade. Det följer ju naturligtvis att ordet undervisas, förkunnats, och så ökar på något sätt då trosatmosfären i lokalen eller i det sammanhang befinner sig i. Och så sker det saker, men varje gång det sker så är man samtidigt så oerhört medveten om att det här är Gud som gör det. Så det är ju, ibland tänker jag mig att det är som droppar alltså från himlen. Så jag kan nästan bli lite överraskad fortfarande över att Gud rör vid människor. Och det är någonting som blir förlöst. Och nu ringde det en kvinna här i veckan. Var det i förrgår, tror jag. Och jag behöver ju inte... På grund av att det jag ska säga, men jag ska inte säga namn och plats då, för jag har inte riktigt bett någon tillåtelse om det då. Men hon började faktiskt med att
och säga att hon vill be om förlåtelse därför att hon tyckte det var väldigt konstigt när jag kom till den platsen och började undervisa om helande. Och just detta att alla kunde vara med och be. Därför att efter att ha delat kunskapens ord, det här var i höstas tror jag, november, efter att jag, man kan ju lyssna in Gud, man kan, det här med att vad är det fadern gör, Johannes 5:19, vi gör det vi ser fadern göra, att efter att jag då lyssnat in Gud, alltså man ställer sig på något sätt i sitt hjärta till Guds förfogande, man säger Gud, vill du visa mig någonting, vad är det du vill göra här nu, och då kan man ju få ord och tankar och bilder, och när jag hade gjort det så var det flera människor som gav sig till känna och ställde sig upp i bänkarna och tydligen var hon en av dem, och därefter så bad jag ju då de som ville vara med och kanske ta ett första steg att be för en sjuk, och att gå fram till den här personen eller de som hade ställt sig och informera sig om vad är det som har hänt, vad är det du vill ha förbön för, och sen ja, gav jag instruktioner hur han kunde gå vidare och be. Men hon kände sig så oerhört och överraskad över detta, att någon annan skulle be för henne. Och jag trodde ju att jag hade varit tydlig, för mig är det ju nästan en självklarhet detta. Jag tycker jag är ganska tydlig när jag undervisar att det här handlar om att förlösa alla i detta. Jesus vill använda alla. Och då var det någon som hade bett för henne. Och hon var bara så att säga upprörd över att, vad är jag? Är jag någon slags försökskanin här? Stod hon och tänkte det här. Det var ett ganska traditionellt sammanhang också, som kanske inte alla var så vana vid detta då. Och hon hade varit riktigt upprörd på mig, säger hon då. Men nu ringde hon för att be om förlåtelse. Det här var ju några månader sedan nu då. För hon säger att hon har haft, det är alltså hennes eget citat nu, citat, djävulsk smärta på grund av reumatism sedan 1997. Oh, har hon haft. Tack, men Jesus. I den stunden blev hon helad. Så hon har varit smärtfri alltså ifrån november fram till nu, den äldre kvinna. Så Jesus bröt den där smärtan. Han bröt det där över hennes liv. Trots att hon i sitt hjärta egentligen till och med var lite ett bångstyrig motstånd mot det som hände, så rörde Gud henne ändå. Just det. Och då tänker jag ju på något sätt när jag hör detta. Alltså det var värt allt. Ja, verkligen. Det var ju värt hela resan, tänker jag då. Ja. Att hon fick det vidrörandet, och sen berättade hon om andra som hade blivit bra också då. Så. Men jag blir så uppmuntrad hur Guds rike bara tränger fram till människor på det här sättet. Mm. Ja, men verkligen. Ja, det var ju så färskt för mig. Det var ju bara häromdagen då jag fick höra detta. Så tänkte jag att då berättar jag det, Jonathan. Fantastiskt. Du... jag tänker, vet du vad? Det är ju så med vittnesbördet, och det vet ju du också. Så fort du berättar det här vittnesbördet så manifesterar ju sig Guds kraft. Ja. Och jag känner det så påtagligt. Innan du ska få be med oss, och vi ska också uppmuntra er som tittar att ställ frågor till John. Ni kan skriva nu då, ni kan inte ringa in frågan precis nu. Men du kanske får någon fråga när John ändå pratar initialt. Men du kan skriva din fråga just nu. Det är ändå 72 live-tittare just nu. Eller 76 nu, säger jag. Skriv gärna till oss. Berätta varifrån du tittar. Vi har vänner från Finland. Det är både Motala, Vänersborg, Södertälje. Skriv till oss varifrån ni tittar. Och så eventuellt om du har en fråga till John. Men innan vi ska framföra den frågan. John, bara ja. Bara be, för det är så evident att anden rör vid någon just nu efter det här vittnesbördet. Bara be det som kommer till ditt hjärta just nu. Ja, jag bara tackar dig nu, himmelske fader, att jag får bara göra detta tillsammans med dig just nu. Och jag tackar dig att smörjelsen, kraften just nu blir förlöst här genom eten, rakt in i människors hem, rakt in i människors kroppar. Tack Jesus. Och i Jesu namn så befaller jag all smärta, ge vika,
det faller smärta att gå i Jesu namn. Tack. Säg var helad i Jesu namn, nu i Jesu namn. Kom heligande, fortsätt. I Jesu namn var helad. Tack Jesus. Det faller reumatism att gå, det faller artros att gå i Jesu namn. Tack Fader. Jag talar till öron, öppna er i Jesu namn. Öron, öppna er i Jesu namn. Falla till huvudvärk att brytas nu i Jesu namn. Ryggar var helade i Jesu namn. Åh, Jesus. Tack Jesus. Och det är så, det är som underbar, underbar helande smörjelse just nu. Och ibland behöver man säga det för att ni ska, för att människor i vår omgivning ska förstå vad det är man upplever. Jesu kraft, Jesu kärlek. Om det är så att du upplever att Herren rör vid dig just nu. Jag vet att det kanske inte var vår intention med den här sändningen. Att be för de sjuka. Men vad gör man inte när den heligande kommer på det här sättet? Om du är berörd av heligande just nu. Kan inte du bara skriva och vittna. Om du upplever den heligandes kraft och kärlek. Eller om det är så att någonting har förbättrats eller förändrats gällande din sjuksituation just nu. Skriv till oss. Skriv till oss direkt nu. Och så ska vi se. Här får vi någon fråga eventuellt. Vi ska se här. Ja, du får läsa det för mig då, Jonathan. Ja. Jag har inte fått upp ja. Det där riktigt. Ja, men precis. Jag läser det tyst för mig själv för att förstå. Om det är en fråga. Det är en Solfrid från Norge. Jag kan bara säga, John, du som inte ser sändningen. Att det är 83 live. Och det är människor från Stockholm, Reykjavik, Jönköping. Ja, tidigare så har vi Finland och många andra platser. Nu är det en norsk kvinna som skriver, en Solfrid. Hon skriver följande. Har du mött Jesus, Jan, skriver hon. Hon tror att du heter Jan, men han heter John. John Danneborg. Har du mött Jesus, John, som person, frågetecken? Kan du helbrede att Jesus kraft verkar igenom dig? Det är lite svårt att förstå, men det är ändå en fråga. Jag har inte mött honom, om man säger fysiskt så, utan där, så att jag har sett honom på det sättet. Däremot så det står ju väldigt tydligt i Bibeln att Jesus säger så här, att det är bra att han lämnar oss och går till Fadern, för att då får vi del av den heliga andes smörjelse och kraft. Och det är ju Jesu ande då, samma ande som väckte upp Jesus från de döda, som bor i oss. Och var och en som är i Kristus, som har tagit emot Kristus i sitt hjärta då, det är ju också att möta Jesus. Det är det. Har också fått del av den ande då, som uppväckte Jesus från de döda. Just det. Och utifrån det så har jag ju en daglig gemenskap med Jesus själv. Anden pekar ju hela tiden på honom. Och jag har verkligen mött Jesus. Jag har verkligen mött Jesus, och jag är så otroligt tacksam att jag också fått se hans kraft förlöst och så att säga flöda genom mig till människor. Mm. Det kan jag svara ja på, ja. Ja. Och Solfrid, som du hörde John säga innan, så är ju betjänandet av de sjuka, förbönen för de sjuka eller bönen för de sjuka, är ju någonting som Gud har gett mandat till varje troende. Att predika riket och bota de sjuka. Så har vi det sagt också. En Jaron tittade från Norge, har tinnitus i bägge öronen. John, vill du be för det? Och en kvinna med nervsmärtor sedan 8 år tillbaka som har problem med detta. Ja, ja. Alltså en orsak till att
jag vill be för honom. Eller han eller hon här, jag är dålig på namnen här. Vad det, är. Det var en Jaron och jag tänkte också på det. Det var därför jag tänkte på det gällande öron där. Ja. Precis, att jag ber jättegärna för hans för öronen här, för Jarons öron. Du kan ju lägga händerna och dina öron, Jaron, så ber vi här. I Jesu namn säger jag, öra, öppna dig. Öra, öppna dig nu i Jesu namn. Öra, öppna dig på tinnitus. I Jesu. Försvinn i Jesu namn. Jag talar till tinnitusen och jag säger, gå i Jesu Kristi namn. Nu. Tack Fader. Jesus. Tack Fader. Jesus. Du kan ju känna efter, du kan ju pröva lite om ditt öra har blivit bättre. Om det är så att tinnitusen har försvunnit eller om det har blivit en förbättring, så kan du ju skriva något igen kanske i kommentarsfältet. Ja. Men jag är väldigt uppmuntrad över att Herren helar. Nu tappade vi John där. Vi ska se om vi kan få tag på honom igen. Jag vet inte om det var en dålig uppkoppling där han satt eventuellt. Vi får se om vi kommer i kontakt med John igen. Ett ögonblick ska vi se. Som sagt, underbart. Skriv till oss vad ni upplever. Vi kommer alldeles strax ha John tillbaka och sen kommer vi öppna upp för dig att ringa till oss också. Jättekul att så många är med. Herren är här. Jag tänkte inte att vi skulle börja be för er som har behov, men så blev det. Det är svårt att hålla tillbaka bönen. Men vi ska också öppna upp såklart för era frågor. Hej John! Hejsan, jag vet inte varför det bröt. Nej, jag vet varför det bröt. Vi kan ta det en annan gång. Ja. John, det är många som skriver om olika saker och det är mycket förbönsämnen. Men du John, är det någonting du vill säga till slut gällande det här ämnet helande? Jag tycker du har sagt väldigt mycket bra saker och både gett en uppmuntran och varit med och bett för människor. Vilket inte var vår tanke faktiskt, men det blev så påtagligt när vittnesbördet om den här damen som fick uppleva en kraftfull beröring. Mm. Nej men jag tror att jag vill verkligen uppmuntra dig som ett Guds barn, du som har lärt känna Jesus, att våga kliva ut i auktoritet, att våga tala till sjukdomen. Var helad i Jesu namn. Vi ser detta återkommande i Jesu tjänst, hur han ständigt klev ut i auktoritet på det sättet. Och så lärde han sina lärjungar att göra samma sak. Och har du en hunger i ditt hjärta efter detta, så försök att alltså dels praktisera själv, men kanske försöka koppla upp, kom nära någon som gör det, så att du får vara med och praktisera. Det tror jag är väldigt viktigt. Och detta att de som är mest passionerade för helande egentligen, många av dem, det är de som själva har varit sjuka, för det handlar väldigt mycket om medlidande. Alltså att man bara den som själv har varit sjuk och blivit helad förstår hur mycket det betyder. Det betyder så oändligt mycket. Och be att Herren ger dig ett medlidande, en medkänsla för människor som lever med smärta och sjukdom.
Och det behöver inte vara så att du själv är fullt frisk, va, innan du börjar att kliva ut på det här området. Utan Gud använder oss alla i vår brustenhet här också. Så det skulle jag vilja skicka med, Jonathan. Tack John. Underbart att ha dig med, broder. Och ja. Vi ser också fram emot att ha med dig på någon söndagkväll framöver. Känn dig ja. Så välkommen att joina in då också. Men gärna det. Underbart att du har varit med John, och du får se det här i efterhand hur, ja. Hur inspelningen blev. Yes. Men du, vi tackar dig, så ska vi öppna slussarna här nu för att ta emot lite samtal ifrån tittarna. Vi gör det, ja. Ha det bra. Jag ska hitta hemsidan här, då ska jag klicka in här och se om jag kan hitta det här. Ja. Okej, tack du. Bless, hej. Som sagt vänner, underbart. Vi pratade precis med John Danneborg, pastor i Pingstkyrkan i Vänersborg, och en väl anlitad förkunnare och en Herrens tjänare som reser runt i landet och ber för sjuka, men också undervisar Kristi kropp att be för sjuka. Det är inte allt han gör, men det är en del av den tjänsten han står i. Nu, vem ska vara den första utöver vår dagens gäst att ringa in? Ämnet är helande. Och du kan kanske ha en fråga, du kanske har frågetecken. Du kanske undrar hur man ska tänka. Du kanske har någon egen erfarenhet, både negativ eller positiv. Låt oss samtala, låt oss höra. Inte för långt, men lite kort eventuellt det som du har på ditt hjärta, och så ska vi öppna slussarna just nu. Är det så att du vill ringa till oss, så gör du det på vår telefon, och telefonnumret ser du ju här, det har du på skärmen, och jag sitter med den telefonen här och tar gärna emot ditt samtal och samtalar med dig. Så ring till oss. Ring till oss just nu om du vill. Medans vi väntar på att någon frimodig ska ringa till oss. Det här är lite som andra samtalsprogram. Där vi tänker att vi är intresserade av vad du tänker och dina erfarenheter och så vidare. Nu har vi någon som ringer. Så spännande. Vi ska inte visa numret i rutan. Hallå, vem är det jag pratar med? Nej, det lades på direkt. Du får jättegärna ringa igen, du som ringde. Jag vet inte vad det var för något som hände där. Vi ska se vad vi har för kommentarer som har kommit in. Solvrej, du kanske har någon fråga som du vill ställa. Så får du gärna göra det också via kommentarsfältet i den här streamen. Har du inte delat den här sändningen, gör gärna det så att så många som möjligt kan ta del av den här Ring så pratar vi. Som sagt, ring till oss. Jag sitter med telefonen i högsta hugg här. Vi har en fråga från Solfrid. Vad gör att någon blir helbredet, men icke. Och så förstår jag inte vad du skrev där, Solfrid. Du får gärna skriva det igen som du skrev där. Berätta gärna för oss om du blev berörd ikväll. Nu har vi någon som ringer här, ska vi se. Ja, vem är det jag pratar med? Jacqueline heter jag. Förlåt, vad heter du? Jacqueline heter jag. Jacqueline. Välkommen Jacqueline. Vad har du på hjärtat? Jag tänkte, alltså, få hjälp bara med lite bön. Du vill ha hjälp i bön? Ja. Ja. Jag vill liksom börja känna mig lite närmare Gud. Just det. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Nej, just det. Nej, men precis. Får jag ställa några frågor till dig? Ja. Jag tänker ju så här att
när någon ringer här nu, vi ber ju live för tittarna både på onsdagar på engelska, onsdag klockan 21 och söndagar klockan 21. Och det vill vi fokusera på då, vi vill be för människor, för jag mobiliserar ju i tro och är inför Herren för att kunna betjäna er som tittar. Men ja, självklart ska vi be för dig, men jag tänker så här, går du till någon församling? Är du med i någon kristen gemenskap? SOS-kyrkan i Göteborg. Ja, men vad bra. För det är alltid... Precis, för det är alltid någonting som jag som pastor alltid vill uppmuntra människor att faktiskt söka sig till en kristen, kärleksfull gemenskap. För i kärleksfulla relationer så byggs vi upp. Bibeln säger ju faktiskt att Gud bor i vår gemenskap. Så att ensam är inte stark. Att vara ensam kristen är inte speciellt rekommenderat. Sen finns det ju omständigheter som gör att människor drar sig bort ifrån den kristna gemenskapen. Och det har jag full förståelse för. Men Gud har ändå tänkt att vi ska växa tillsammans med andra. Men bra, men då vet vi det. Men en annan fråga då. Hur är det med bibelläsningen? Läser du Bibeln? Alltså, nej, faktiskt inte så mycket. Men jag börjar lite grann, lite smått sådär. Ja. Så jag börjar liksom förstå lite grann. Ja. Är det så att har du varit troende länge? Ja, så jag var troende länge, men det är det att jag har inte tagit tag i det här. Liksom. Nej. Nej, men nu visst. Vill jag liksom göra det helhjärtat och allt. Liksom. Ja, vad härligt. Vad spännande. Ja. Men du, vad roligt att du ändå vill det. Det är ju fantastiskt. Mm. Och jag tror att... det finns ju vissa saker som är oerhört viktiga i början av den kristnes resa. Och det är ju framförallt att överlåta sig till Jesus. Men också att låta sig döpas. Att som troende låta sig döpas. Det finns någonting fantastiskt som händer i dopet. Vi lämnar det gamla livet och börjar ett helt nytt liv med Kristus Jesus. Har du hunnit döpa dig än? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Jag har tänkt på det. Ja. Det var en kyrkan, de sa det till mig. Jag har faktiskt tänkt på det jättemycket nu. Ja. Nej, men vad spännande. Ja. Känn inte någon press, utan jag vill bara uppmuntra att dopet är ju faktiskt någonting som aposteln Petrus redan på församlingens födelsedag sa att omvänd er, tro Gud och låt er döpas i Herren Jesu Kristi namn. Det finns någonting av att faktiskt dö med Kristus och uppstå i det nya livet. Att syndens makt berövas och helt plötsligt så går vi fria. Och uppstår i en ny kraft och den helige ande kommer över oss och vi kan nu leva ett liv som inte är beroende på vår egen förmåga eller vår egen kunskap, utan helt plötsligt så har vi fått en hjälpare, den helige ande, som har lovat att vara med oss alla dagar. Och det är fantastiskt. Men jag vill också, nu är inte det ämnet idag faktiskt, att prata om dig, utan vi pratar om helande. Men jag vill också bara säga så här, jätteviktigt att läsa Guds ord. Jag tror att det kan bekänna många som tittar just nu också att det är så viktigt att läsa skriften. Fylla dig med det ordet som är ande och liv och kan bygga upp dig, ge dig tro och skära bort saker i ditt liv också och liksom kalibrera ditt hjärta. Jag tror att det är det som bränsle för din tro. Du kommer bli stark i tron och den helige ande kommer ta ordet och göra det levande för dig. Så börja kanske inte med att plöja igenom Bibeln från perm till perm, utan kanske börja med Johannes evangeliet om du inte har läst Bibeln så mycket. Eller börja med något i evangelierna och så börjar du med vad Jesus har sagt och vad han har gjort. Och sen kan du få allt det andra också. Självklart läser vi hela Bibeln. Men... Ja,
Bara en uppmuntran. Men du, innan vi ska be för dig och vi ska avsluta det här samtalet, så vill jag bara höra med dig, vad tänker du kring helande och sånt? Har du någon erfarenhet av helande, eller vad tänker du där? Jag har ju känt den här heliga anden. Jag vet att det finns. Liksom. Jag tänker att det är kraft. Det vill inte jag. Ja. Du säger att du har upplevt den heliga andens närvaro. Ja. Ja. Just det enda liksom jag vet. Typ. Ja. Ja. Nej, men precis. Tror du att Gud kan göra mirakler då? Ja. Det tror du? Det. Ja. Ja, vad härligt. Ja. Vad underbart. Men då vet vi att du har inte så mycket erfarenhet. Men du längtar efter att få uppleva mer med Herren. Ja. Och det är underbart att höra. Du vet vad, låt oss be för dig. Då gissar jag att du tittade från Göteborg, eller? Ja, det är jag. Det gör du. Det här var roligt. Ja. Vad kul. Men du, Jacqueline, ta emot Guds välsignelse. Ja. Fader, i namnet Jesus, rör vi Jacqueline ikväll. Fyll bostaden där hon är just nu. Tack för din närvaro som pulserar ut genom eten och rör vid henne ikväll. Tack att du fyller henne. Tack att du rör vid hennes nära och kära och henne själv ikväll, Fader. Tack för den vandringen som du har satt henne på. En vandring och en väg av upprättelse där du kommer leda henne in i mycket spännande saker tillsammans med dig. Beskydda dem, familjen. Beskydda henne på den vandring. Låt henne få uppleva att gå dopets väg och tjäna dig resten av sitt liv. I Jesu namn. Amen. Jacqueline, när jag ber för dig så känner jag den helige andes närvaro så starkt. Ja, jag känner den också. Du känner också? Jag känner den. Den är... Ja. Det känns bra. Hur känns det, tycker du? För det är underbart här just nu. För mig är det som vågor som går igenom min kropp. Jag känner en lugn. En frid och ett lugn. Fantastiskt. Ja, inte så en lugn. Tack Jesus. Jag har varit mycket orolig och mycket som har hänt runt omkring med mig. Ja. Jag har förlorat en bebis. Jag känner mig lugn. Ja, vad tråkigt att höra. Ja. Men vad härligt att Herren rör vid dig. Ja. Och det är nästan svårt att sluta det här samtalet, för att Guds ande rör verkligen vid dig. Och jag känner det också. Det är så fantastiskt just nu. Ja. Men vet du vad? Så roligt att du ringde. Du var den första som vågade ringa. Jätteroligt. Ja. Och kul att lära känna någon av våra tittare här också. Ja, tack. Detsamma. Ha det bra, Jacqueline. Detsamma. Var välsignad. Hej. Det är några andra som har ringt till oss och jag kan bara säga att det är så fantastiskt härligt just nu. Tack helige ande för din kraft. Ring in just nu, vi pratar om helande och du kan, nu är telefonen fri för dig att först till kvarn att ringa in och samtala med mig om ämnet helande. I början av den här sändningen så hade vi John Danneborg, en god vän och också någon som står i en helande tjänst. Vet du vad? Nu får vi nästa samtal. Ja, vem är det jag pratar med? Hej, det är Maria här från Jönköping. Hej Maria. Kul att du ringer in också, att du är modig. Jag vågar ta modet att göra det nu. Ja. Jag har kollat lite på de liven du har sänt på Facebook. Jag är troende sen. Jag har ju dött, både andedött och döpt i botten då sedan 2007. Men har fram och tillbaka haft väldigt mycket andekrig. Okej. Okay. Och med tanke på att ämnet är helande så vill jag bara dela med mig att Herren har helat mig från så mycket sorg. Allt ifrån att man har varit med om våld och liknande. Att han har helat mig, att jag har kunnat förlåta dem och be för de människorna som har skadat mig. Tack Jesus. Både psykiskt och fysiskt. Det jag önskar är att jag vill att du bara
jag har några frågor som jag behöver veta om lite. Ja. När man går med Jesus så är inte vägen lätt, men den är, det är frid i den svåra vägen, om man säger så. Det är väldigt mycket frid. Men man känner att man har väldigt mycket andekrig. Det vill säga att varje gång jag försöker be så är det någonting som stoppar mig. Mm-hmm. Och jag känner att nu när man har blivit så stark med Herren, jag går till kyrkan och jag ber hemma och jag lyssnar väldigt mycket på lovsång och lyssnar på predika och liknande. Mm. Dock så har jag inte det här, jag har svårt att läsa Bibeln. Jag är jättesvårt, utan jag är mer intresserad av att höra den. Ja. Som ljudbok eller att se kristna filmer som inspirerar mig. Mm. Det som har skett nu senast är att jag har börjat backa lite och börjat tro på att jag kanske inte är god kristen, för att jag har inte pratat med Gud som jag brukar vara i timmar dagligen. Jag har varit lite självupptagen med jobb och allt annat som sker omkring. Jag fick diagnosen för svår diskbråck i nacken, mm-hmm. vilket har gjort att jag har väldigt mycket smärtor. Men där vill jag också lyfta upp att Jesus har helat det. Ja, ah, fantastiskt. Utan att jag har bett om det. Jag vet inte hur han har helat det, men jag fick diagnosen att jag måste opereras inom några månader. Och jag är jätterädd för sådant. Operationer och allt det där är jag väldigt rädd för. Mm. Men Herren, jag bad till Herren att ta mig ur det här, för jag kommer inte klara den här prövningen. Nu, jag är inte stark nog, Herren. Och jag kände hur han har helat mig. Att jag var till och med bett läkarna att jag behöver ingen vård längre. Jesus har helat mig. Wow. Och nu känner jag att jag brister kanske i min tro, för att jag ber inte till honom. Jag har vacklat lite i att jag inte har funnit den tiden till honom. Och nu när jag såg din livesändning var det som att någonting talade till mitt hjärta. Ja. Om att jag ska ringa dig. Ja, ja, ja. Och be om att du ber hela andet till mitt hjärta, för att senaste perioden har jag blivit väldigt sårad av både nära och kära. För att Herren har ju ändrat mitt hjärta och helat mitt hjärta till att bli en bättre människa. Till att inte hata, inte bråka, inte skrika längre. Utan han har verkligen, jag tackar Jesus att han har helat mitt hjärta. Mm. Men nu den här såren som jag får nu, den här sorgen som jag bär på nu, är lite svår att övervinna just nu. Mm. Och, så jag, egentligen det var därför jag ringde. Jag har följt dina livesändningar och blivit väldigt inspirerad och känt den heliga anden. Rör vid mig och tala till mig när du, när jag hör. Ja, vad härligt. Just det. Men du, det är så mycket spännande. Vi skulle nog kunna prata länge här, men jag tänker att du vittnar ju så starkt om att du har lyckats förlåta och Gud har helat dig både emotionellt men också fysiskt, och det låter ju helt fantastiskt. Så att jag förstår ju att du tror på helande. Du liksom, jag visste ju inte var den här sändningen skulle landa i någonstans. Jag tänkte vi skulle få de svåra frågorna, men än så länge så är det ju liksom, du tror på helande, du liksom upplever det, du har fått uppleva hans kärlek och hans beröring och så. Och det är ju helt fantastiskt. Men jag hör också att din fråga är ju på något sätt, vad beror det här att det är som dalar och bergstoppar? Emotionellt, eller liksom att livet är ju faktiskt inte en dans på röda rosor, utan vi går ju genom svåra passager. Och det du, det är vad jag hör dig säga, att på något sätt, vad beror inte kanske de svåra passagerna på, utan kanske mer, vad beror det på att jag kanske är sval ibland och lite hetare ibland i den bemärkelsen av att vara mer brinnande för Jesus. Sådär, va? Jag tror att det är så enkelt att Gud dömer inte oss, han är inte arg. Utan min gudsbild av Gud är Lukas kapitel 15. Initialt, sen finns det många andra sidor av Gud. Men initialt är Gud en kärleksfull fader. Och han är inte arg och han är inte dömande. Men det finns vissa liksom andliga principer här. Och det är att ju mer vi är med honom, ju mindre av
aptit för den här världen har vi. Och ju mindre vi är med honom, ju mindre vi är i ordet och i bönen, det vill säga umgås med Herren, så får vi mer aptit för den här världen. Och börjar vi äta av andra saker mer, självklart ska vi äta mat för den som inte förstår vad jag pratar om. Utan, nej, du menar mer andligt då? Ja, alltså någonstans. Gud vet att köttet är svagt. Anden är villig men köttet är svagt. Jag tycker det är en ganska bra bild som vi får ur skriften. Att anden är hela tiden villig men köttet har en svaghet. Alltså din gamla natur, inte kroppen, men din gamla natur, den som blev bedragen av synd. Den delen av dig som inte vill göra Guds vilja. Det är det som är definitionen på köttet enligt Bibeln. Och där står det faktiskt att man kan så i anden och man kan så i köttet. Och så får man skörda därefter. Och någonstans så tror jag att det beror lite på de valen vi gör. Ibland kan man ha perioder där man faktiskt kanske går igenom som dig då svåra saker. Man kan bli deprimerad, man kan bli orolig i sin själ, det kan vara olika saker som händer. Och många av de här sakerna kanske inte är, allt kan vi inte tillägna fienden och hans strategier. Men det är ju faktiskt så att mycket saker kan uppta våran syn. Mycket saker kan fylla vårat sinne, många saker kan fylla vårat inre som inte är Herren. Och då svalnar tron. Då jag vill inte säga att anden kvävs, men anden kan bli bedrövad. Guds kärlek, vi kan vara låga på Guds kärlek. Jag gillar vad det står i första Johannes kapitel 4 till exempel. Att har jag någon bibel i närheten? Nej, det har jag inte. Låt mig slå upp det. Jag har en annan smartphone här som vi kan kolla på. Jag skriver upp det du säger. Ja. Ska bara gå dit. Första Johannes 3 är det. Vi ska se här. Första Johannes 3. Nej, då är det kapitel 4. Vänta lite. Tack för er tålamod, tittare. Hur många live-tittare har vi just nu? Det vet jag inte, det ser jag inte. Tack. Jag ser inte det, för jag... Nej. Nej, men precis. Just det. Ska jag bara hitta det, för det är sånt bra ord. Eller är det ja, jag önskar jag hade min bibel. Det är så svårt att läsa bibeln på telefonen. Kan det vara två då? Ja, jag är motsatsen. Jaha. Ja, okej. Först är Johannes, sa du. Här ska vi se. Jo, så här står det. I första Johannes brev kapitel 2, vers 15 så står det följande. Älska inte världen, älska inte heller det som är i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Ty allt som finns i världen, köttets begär, ögonens begär, högmod över livets goda, det kommer inte från fadern utan från världen. En annan översättning pratar om att inte att Guds kärlek helt plötsligt bara helt försvinner, utan Guds kärlek kvävs. Att vi blir låga på Guds kärlek om vi lever utifrån, om vårt hjärta liksom blir attached, om vårt hjärta liksom fästs vid den här världen. Ögonens begär, köttets begär, högmod över livets goda. Och jag tror att det finns många saker här som det är mer att vilka livsval gör vi? Vad beror det på att jag mår som jag mår just nu? Och jag tror att nyckeln hela tiden är att komma tillbaka. Guds famn är öppen för dig att komma tillbaka hela tiden. Han är inte arg, han är inte ledsen, utan han vill hela tiden bara omhulda oss
och fylla oss med sin kärlek igen. För när vi är fyllda med hans kärlek så kommer alla prioriteringarna rätt. Och helt plötsligt så blir ordet levande för oss och ordet blir oss givet för att vi känner hans kärlek. Jag vet, jag avskyr att undervisa så här på telefon, men jag hoppas du får någon liten klarhet i att, för mig är det kristna livet så mångfacetterat. Det finns så många facetter av varför saker och ting händer. Men svaret är, låt er uppfyllas av heligande. Och vägen tillbaka, jag brukar säga så här, om någon har syndat, omvänd dig snabbt. Om någon har syndat, gått bort ifrån Herren, gjort någonting, omvänd dig snabbt. Dröj inte, vänta inte, för det blir inte bättre. Utan det kan till och med bli väldigt mycket sämre. Utan omvänd dig snabbt, så kan tider av vederkvickelse och förnyelse komma ifrån Guds ansikte igen, Guds närvaro. Mm. Det är Apostlagärningarna 3 och 19. Men du... Jag är jättetacksam att du gav mig lite svar här. För jag har lätt att ha den här skuldkänslor. Och att jag känner att jag inte är värd emot Herren. Fast jag vet att Herren har räddat mig från döden. Då är det väldigt lätt att man tror att man har tankar om att man inte är värd emot. Att man får de tankarna. Nej, men visst. Och det är lite därför jag gör den här serien på både Facebook och YouTube som heter Agape Road Series. För att vi ska alla förstå att hur mycket Gud älskar oss. Och han vet att vi har ett förflutet som ibland kommer att kappa oss. Han vet att vi är stoft. Han vet att vi är ofullkomliga. Ändå älskar han oss i Kristus Jesus. Han älskade oss medan vi ännu var syndare. Och han vill nu älska oss så mycket tills vi inte kan annat än att göra hans vilja. Så att den kärleken som jag pratar om är inte en kärlek som gör oss mer olydiga, utan gör oss ännu mer villiga att göra hans vilja. Och jag tror att du lägger punkten på någonting som jag tror många brottas med, och det är det här att man kanske inte riktigt litar på faderns kärlek. Och jag tror att ju mer du bara grottar ner dig och förstår att du är hans älskade, och han vet att köttet är svagt, han vet att att anden är villig i dig. Han vet det, och han har så mycket nåd, så mycket barmhärtighet för dig. Allt du behöver göra det är att bara springa till nådens tron och få hjälp i rätt tid, i tid om nöd. Han väntar på dig. Tror du det? Ja, det tror jag på. Ja. Det tror jag i alla fall. Underbart. Jag är tacksam att du var med lite svar där. Jag är jättetacksam för det. Ja, men visst. Men Gud välsignar dig verkligen för detta. Ja. Men du, låt mig bara be för dig. Fader, jag ber för min syster i Herren. Tack Fader, låt henne omslutas som en kärleksfull gemenskap där i Jönköping där hon bor, om hon inte har det redan. Och låt henne få uppleva din närvaro i sitt hem ikväll. Låt henne känna att du Fader står med öppna armar och du bara vill att hon ska komma och bli omhuldad, omsluten, få nya kläder och bara att du längtar efter gemenskap med henne. Jag ber dig om det, att hon ska ha en ännu mer djupare upplevelse av din kärlek. I Jesu namn. Amen. Tack så jättemycket. Ja. Gud välsigna dig. Och återigen, jag känner så mycket heligande närvaro när jag ber för er, och det är fantastiskt. Det är härligt. Amen. Underbart. Från Jönköping, eller från Uddevalla till Jönköping. Vi säger Gud välsigne dig, och vi gör rum för ytterligare någon att ringa här också. Amen. Tack. Kul att du ringde. Hej. Hej. Så många som har ringt, och så roligt att ni ringer. Jag tror vi hinner med ett kort samtal till innan vi ska avsluta den här kvällen. Det verkar som att det här är ett uppskattat koncept, och det kan vara något som vi kommer fortsätta med i framtiden. Jätteroligt. Vi ska se
vad vi har för frågor. Som sagt, du får ringa. Det är några som har ringt och jag har några missade samtal här. Tyvärr kan jag inte ringa tillbaka till er, men ett samtal till tror jag vi hinner med. Först till kvarn. Jättekul att ni är med ikväll. Många som behöver helande som skriver. Skriv gärna varifrån ni tittar ikväll också. Jag sitter ju här både med min smartphone och kan se det som ni skriver. Men också sitter jag med en annan telefon och kan ta samtalet som du eventuellt ringer ikväll. Både Kristina från Borås tittar, en Åsa från Västerås tittar och några andra tittar här också. Underbart. Om det är så att ingen mer ringer ikväll så kanske det är läge att avsluta den här sändningen. Vi har haft en fantastisk första ring så pratar vi. Har du uppskattat den här sändningen, ge oss tummen upp. Gilla den här sändningen och få gärna dela den också om du känner att det är någonting som har betjänat. Jag tycker det är så roligt att faktiskt fått höra era berättelser. Nu är det någon som ringer och det får bli sista samtalet för ikväll. Vi hör vem som vi har på tråden. Hej! Vem är det jag pratar med? Hallå? Hej, det var Jonathan Svensson här på Love Revival TV. Vem är det jag pratar med? Ja, hej. Hej. Jag lyssnar samtidigt på liven här, men du pratar samtidigt med mig som du pratar i liven. Just det. Kan du sänka volymen på liven? Kan du sänka volymen på liven? Du så pratar samtidigt. Ja, precis. Jag vet inte om jag kommer med på liven nu eller var jag är nu någonstans. Ja, nu är du med på liven. Nu är du med på liven. Jag heter Susanne Eriksson. Ja. Och min man heter Thomas Eriksson. Du kanske kommer ihåg namnet. Ja, men det är Stockholm förut. Ja, men jag flyttade till Eskilstuna den 8 mars. Just det. Ja, men visst. Jag är i lägenhet här. Och varför jag ringer är att jag tycker att det är så bra program som ni har verkligen. Och jag känner Guds närvaro många gånger. Och du bad för mig 20 januari för min yrsel. Ja. Det var på den här när det var på engelska. Ja, ja. Live healing care. Jag upplevde ett helande då. Men jag är inte helad ännu. Så jag fick en virus på balansnärven 2017. Och okay. Sen hade jag sjukgymnastik och det blev bättre och så. Men sen fick jag nu i augusti kristaller i vänster öra. Som gjorde att det blev jättejobbigt ett par månader. Just jag kunde knappt ligga i sängen ibland. Ja. Men ja, jag blir lite bättre. Men grejen är att jag kan inte gå ut själv. Jag blir som ett trauma för mig. Jag vågar inte gå ut själv. Ja, ja men såklart. Kan du höja den lite? Alltså, du hör Thomas här. Så att jag måste gå ut med min man. Och jag behöver liksom ett mirakulöst helande från yrseln. Mm. Ja, men jag förstår. Att jag kan leva och jag vill ha ett bra liv igen. Och kunna jobba igen och gå ut och inte... Nu är det ju coronavirus och många som sitter inne så jag är ju inte ensam om det. Men jag går ju ut med urator och med min man då nu. Just det. Men det var ju bättre förut innan augusti. Mm. För då kunde jag gå själv ut lite med urator och så. Och sen så när jag fick den här kristallerna så blev det ju värre. Just det. Igen. Så att jag har kämpat sedan 2017 i maj med det här liksom. Jag tycker det är långt 3 år snart så att... Det begränsar ju mitt liv att inte kunna gå ut själv och handla eller ta en promenad. Eller, ja, men verkligen. Jo, men jag minns ju er, dig och Thomas. Ni har ju varit med på sändningarna ett antal gånger, absolut. Mm, mm. Men du, vad jobbigt för dig? Det är många som lider med kristall. Jag har också, så jag behöver helande från det då. Just det. Men jag känner mig ändå, när jag tog det där helandet, att det var något helande på något sätt då. Sen har det varit så mycket med flytten och grejer och ja. Mm. Så att... Men jag känner ändå att på något sätt så har jag tagit emot ett helande. Men jag har liksom kanske inte kunnat behålla det riktigt. Utan jag måste få igen ett mirakel för det. Jag tror på det. Ja. För att psykiskt så mår jag ju bra förutom om jag skulle känna i kyl ibland så kan man få ångest av det. Men det är ju normalt. Just det. Det skulle ju vem som helst få. Ja men visst. Men du var... Min man behöver helande ifrån i själen då.
trosskastelse och känslorna och sinnet. Just det. Nej, men precis. Mm. Ja, mycket krederier. Ja, men du, vad svårt för dig. Jag vet ju en del människor som har berättat för mig hur det är att ha kristallsjukan. Det är ju enormt jobbigt. Hela världen vänds ju upp och ner. Och jag förstår din rädsla att gå ut där. För det är ju faktiskt... Man vet ju inte när det händer heller. Och då är man ganska... Nej. Ut. Men ja. Läkaren, innan vi lämnar Stockholm, så sa att snart, han trodde att inom 4-5 månader skulle jag kunna vara bra igen. Men nu kan jag inte gå på sjukgymnastik här riktigt, för att jag har inte fått någon sjukgymnast här än som har tid. Va? Nej. Då får vänta en månad eller så. Just nu med corona så är de lite restriktiva med allting. Ja. Så jag får gott vänta. Ja. Och lite vänta på Herren att han ska hela mig. Ja, men visst. Istället. Det är verkligen mirakulöst helande där. Ja. Jag tror på det. Ja, men visst. Och du lyfter ju någonting här, för ibland är det ju det här att vi tror på helande, men vi är också väl medvetna om att det finns väldigt mycket som vi inte förstår gällande helande också. Det vill säga att vi ber för väldigt många människor och många får uppleva en beröring, men så vet vi också att det verkar inte som att allting hände som vi önskade att det skulle hända. Nej, och, det kan ta lite tid ibland. Ja, och någonstans så är det ju det här också att Guds rike har kommit, men kanske ännu. Men det finns också ett kommande av Guds rike. Guds rike har kommit. Mm. Bibeln säger att vi smakar på den kommande tidens krafter. Så det talas om den kommande tidens krafter som vi får smaka på här och nu. Det står att den helige ande... Det står att den helige ande är the down payment, som man säger på engelska, alltså handpenningen. Mm. Han är liksom vigselringen inför det stora bröllopet. Någonstans så verkar det som att allt vi upplever väldigt mycket, men det verkar som att det kommer en dag också. Då allt ska försonas, då allt ska upprättas, då allt kommer bli helat. Vi vet ju det. Vi vet ju att i himlen så torkas alla tårar. Men det betyder inte att vi inte ska be för sjuka här och nu. Nej, jag har mycket stark tro på helande, både för mig och min man här. Vi har ju en folkungakyrka, en planteringsförsamling som de är till 30 medlemmar. Vi samlas varannan torsdag och varannan söndag då. Ja. Vilken stad var detta i? Det är Eskilstuna. Folkungakyrkan. Det är en ny församling. Ja. Nej, men precis. Men nu är det inte någonting, för att vi väntar. Och nu den här helgen har det inte varit någonting. Och inte nu på torsdag heller på grund av corona. Då, så får vi avvakta. Nej, just det. Och gå och träffas och så. Just det. Ja, men precis. Jag tror liksom att den helige ande, jag kände verkligen en manifestation då när du bad för mig på engelska, liksom så. Mm. Att det var virtue of healing och det här. Då. Ja, så det var någonting starkt som hände. Och jag har en stark tro på att den helige ande fortsätter att verka i mig då. Mer och mer. Ja, men ändå tror jag på att det här miraklet bara ska komma ändå bara. Ja. Men jag har tagit emot tro i anden att jag ska få helande. Och då blir det en manifestation, en verklighet någon gång snart. Och när det gäller min man också. Han har också tagit emot det helandet. Men jag önskar att du skulle kunna be för mig och min man då. Ja, han klart. Sitter ju här nu också. Ja, men visst. Han vill inte prata nu, men han lyssnar. Ja. Men du, Fader, jag ber för Susanne och Thomas just nu. Tack att du har... Jag tänkte dela det här, Thomas, på min... Jag tänkte att jag skulle dela det här Nej, men visst. Jag har ju den andra... Jag ringer för en annan telefon, men... Ja. Om hur man delar det här, så jag vill gärna ha kvar det. Ja, men vet du vad... Jag har en egen Facebookgrupp där jag predikar och del ibland på Facebook. Ja. Just det. Men vet du vad, Susanne? Om du låter mig be så kan jag trösta dig med att det kommer finnas på Love Revival TVs Facebook-sida allting.
Så du kan dela i efterhand också och titta återigen. Men nu så delar jag det här. Så har jag gjort det. Och nu ber jag, Susanne. Fader, i namnet Jesus. Tack för Susanne och Thomas där i Eskilstuna. Jag ber dig att den plåga av yrsel, av rädsla på grund av yrsel, av begränsning på grund av rädsla, att det här ska släppa nu, Fader. Jag tackar dig för din godhet. Tack för att du är en god, god Fader. Och du administrerar av din kraft just nu. In i allt vad kristaller heter. In i hörselgång, i nerver, i balanscentrum. I namnet Jesus. Kom i ordning nu i Jesu namn. Jag befaller också all form av skrupplighet och rädsla och begränsningar att släppa taget ifrån Susanne. Tack Fader att du sätter henne på upprättelsens väg och du låter livets andeslag verka ut ett helt och fullt mirakel för henne just nu. I Jesu namn. Jag känner Guds kraft just nu. Jag känner hans smörjelse. Fader, jag ber för Thomas också. Välsigna Thomas. Hjälp honom. Upprätta honom. Gör dina gärningar för honom. I namnet Jesus. Amen. Amen. Vet ni vad? Tiden rinner iväg oss. Och Susanne och Thomas, så roligt att ni ringde. Men det här är inte sista gången som vi gör den här sortens sändningar. Så det vågar jag inte svara på just nu, men det verkar som att minst en gång i veckan borde väl fungera att göra en sån här sändning. Men låt oss återkomma om detta. Susanne och Thomas. Jag ber mera för min man, det här med sinnet och känslorna och det här förkastelse att han ska bli fri från det liksom. Ja, men visst. Var med på nästa livesändning är min uppmuntran till dig. Var med på nästa livesändning som är imorgon. Då vi ber live på en hel timme på engelska. Ja. Men ska jag skriva då bön eller kommer du ihåg att be? Påminn mig gärna, för det är ju så många som trycker på ens uppmärksamhet som du säkert förstår. Så påminn mig gärna om det imorgon. På engelska då? Ja, eller på svenska. Jag förstår svenska också. Det säger ändå. Gud välsigne er i Eskilstuna. Ja, det är härligt att vara här i alla fall. Ja, vad roligt. Tack för det. Gud välsigne dig och din familj. Och vi ber om, vi är inte oroliga för coronavirus. Vi vet att vi är beskyddade liksom. Och det är vi kristna. Och vi ber för dig också att vi ska vara beskyddade. Din tack. Familj och alla som ni känner. Så, det gör vi. Tack Susanne. Du, Gud välsigne dig. Ha det bra så länge. Ja, detsamma. Hej! Så roligt, så många som har hört av sig ikväll och tiden har gått så snabbt. Jag vill bara säga att någon har hört av sig till John, vi nämner inte namn, men någon har hört av sig till John Danneborg som var med oss, pingstpastor i Vänersborgs pingstkyrka, som bad i början av den här sändningen vi hade med honom som gäst initialt. Och någon kvinna har hört av sig till honom och faktiskt skrivit att hon har upplevt att ett mirakel har skett. Jag försöker förstå vad det gäller. Det är en kvinna som skriver att det känns bättre. Och går inte med ord att beskriva. Hon hade haft problem med 8 år av nervskador. Och ikväll så upplever hon en beröring av Herren på den här livesändningen. Vilket är så fantastiskt. Medan John bad i början på den här sändningen. Guds kraft kom så påtagligt när John delade om att han hade fått bett för en kvinna. Kanske för ett år sedan, jag kommer inte ihåg tidsangivelserna. Och så kom Guds kraft och så öppnade vi upp i bön och så hände det här. 8 år av nervskada och han och den här kvinnan upplever en förbättring. Vilket är så fantastiskt. Vi kanske får återkomma till det vittnesbördet någon annan dag. Jag försöker
förstå all den text som han skickade till mig just nu. Underbart! Glöm nu inte att berätta för oss om du uppskattar den här sändningen, så kommer vi fortsätta göra de här sändningarna. Det har varit så roligt att prata med några av er tittare. Och ring så pratar vi verkar vara ett koncept som vi kommer att fortsätta med. Från mig Jonathan Svensson till er tittare ikväll. Guds välsignelse. Och glöm nu inte, imorgon onsdagar så sänder vi live på engelska. Live Healing Prayer 21.00 svensk tid. Och på söndag så har vi vårt main event, vårt stora event här på Facebook Live. Det vi kallar för Love Revival Live.